Vi menar ju, det är därför vi lägger den här motionen, att medborgarna i Stockholm har rätt att få de här siffrorna på bordet. Det är mycket pengar. Precis som finansborgarrådet skriver i sina synpunkter, så lyser den människosyn som Sverigedemokraterna har igenom oerhört tydligt när de skriver den här motionen. Vi kartlägger inte folk för att folkgrupper för att kunna göra Sverigedemokraterna lyckliga. Berikar våra samhällen, det är det vi ska ha i åtanke. Inte kostar pengar. Jag invandrade till Sverige en gång i tiden. Jag berikar Sverige på så många nivåer som jag inte tror att Sverigedemokraterna riktigt förstår. Det påstås ju väldigt mycket hela tiden, och har gjorts under 30 års tid, att det är att Sverige tjänar ekonomiskt på den förda invandringspolitiken. Och om det nu är så, varför vill man inte ta fram några uppgifter på detta? Det är ju det vi tycker är märkligt. Nej, vi ska inte räkna ett enda öre vad människor kostar. Det är krig här i världen. Människor flyr för sina liv över med båtar, barn drunknar, kvinnor dör. Och då står ni här och räknar pengar. Och jag tycker det är så oetiskt, och jag tycker det är fruktansvärt att få höra det i den här parlamentariska församlingen. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska svara på Ann-Margret Liv. Men det jag kan säga är ju, Ann-Margret Liv, det är ju jättebra att du värnar barnen. Men kan det inte vara en god idé också att värna de barn som finns i Sverige? Du står här, utbasonerar lögner och ställer alltså en barnflicka mot en hel grupp. Vad ska ni använda den kartläggningen av folkgrupper till som ni avser att låta staden utföra? Och jag tycker visst att jag har svarat på den frågan. Det är viktigt att ta fram såna här uppgifter, för att jag tycker man är faktiskt skyldig stockholmarna svaret. Hur används deras skattepengar? Det är väl liksom inga konstigheter. Tydligare än så här kan det väl inte bli vilken typ av människosyn som ni har. Ja, vad ska ni ha den här informationen till? Martin Westmont, du gav mig det här svaret. Och när du talade om svenska barn som behöver hjälp, och när du talade om att de som betalar skatt vill ha den här informationen, som att människor som flyttat hit aldrig betalar skatt, då gav du mig svaret. Och jag tycker att det är så hemskt. Och till alla er vill jag säga, kära barn, du är välkommen. Tro aldrig någonting annat. Kära, underbara, lilla barn, du är välkommen. Mitt namn stavas Ahmet, och det är exakt så Frank Zappason heter, så vill jag bara upplysa dem som inte vet. När det gäller statistik så härstammar jag från den gruppen som kom hit som flyktingar på 90-talet. Enligt Göteborgs universitet, alla statistiska fakta som är mindre än ett år gammalt, så visar ju den att den gruppen jag representerar, om vi ska ställa då, vilket jag vägrar göra, men den gruppen är lika mycket sysselsatt som de inrikesfödda, betalar lika mycket skatt och har mer eller mindre lika mycket eller mer utbildning än inrikesfödda. Och till slut, det blir så extra talande när Per Osmer slutar med att hänvisa till Vilfredo Pareto, om vilken Mussolini sa: tyvärr var han inte fascist, men har ändå bidragit mycket till vår ideologi. Tack för den sista repliken. Den tyckte jag var ett slag under bältet ju, till en erkänd nationalekonomi. Ja, du kanske möjligen missuppfattade mitt sista inlägg. Det var inte ett slag mot Pareto, som inte var fascist. Det här kommer att kvala in som en av de märkligaste debatter jag någonsin har upplevt i den här salen på så många olika sätt.